Miller, kyrkoherde i Flos församling, eller ska jag säga före detta kyrkoherde Håkan? Ja, du får kalla mig vad du vill. Jag är Guds ställföreträdare och som sådan kan du gott och slett också kalla mig bara för Guds son, Guds hjälpare, Guds slav. Det är jag. En del av de här epiteten är ju en aning anspråksfulla, om jag får kanske komma under lilla inpasset. Du är Gud. Jag är Gud. Vi är alla Gud. Vi bär Gud inom oss. En del kallar oss nazister. Andra kallar oss ren kärlek. Det är ju en rensare. Rensare. Unge man. Rensare. Rensare. I det kaos där människan gått vilse. Jag förstår. Du får exempelvis sådan kontakt med Gud så att du tycker att du på ditt konfirmandläger kan servera ungdomarna sprit. Vi har inte serverat sprit. Vi har lärt oss umgås under alkoholpåverkade förhållanden. För att lära oss vad det innebär att inte vara vid sina sinnens fulla bruk. Och jag kan inte förstå att ni, massmediala idioter, inte kan begripa sådana fundamentala logiska begrepp. Ja, jag vet. Kunskap! Man behöver ha så mycket logiska begrepp när man har ögon att se, men det finns ju bildbevis. Bilder? Ja, de där bilderna, ja, de var inte tagna i det syftet. Får jag då fråga vilket syfte de var tagna i? De var tagna som ett minne åt mig och ungdomarna. Ja, fint minne hoppas jag för samtliga dina konfirmander när man ser dem ligga nerspydda och förnedrade i en... Ja, gediget. Det var målet. Det var meningen. Att smaka på ondskan. Att förstå dess innersta väsen. Och flickan som har konfronterats med bilder där hon är inbegripen i ett sexuellt umgänge, inte bara med dig utan även med din fru och din bror och er hund. Hon mår inte bra idag. Hon gör inte det, nej. Nej, just därför att ni, journalistpack, jävlar, förklädda bakom papper och trycksvärta, har smutsmålat både mig och det som hon frivilligt ställde upp. Jag tror plötsligt att jag börjar förstå dig lite bättre, Håkan. Frågan är väl om din kvinnliga kollega i grannförsamlingen gör det. Hon blev ju på anmodan ifrån dig kidnappad av ett MC-gäng, våldtagen av, i grupp, och sedan släpad naken på skogsväg i 2,5 kilometer. Det var alltså också en kärlekshandling. I allra högsta grad. Är man med i leken, då får man tåla steken. Sanning och konsekvens, enligt Håkan Miller alltså. Du har ju också inlett en karriär som väckelsesångare. Ny CD ligger på diskarna om 2 veckor, har jag hört. Och alla pengarna kommer oavkortat att gå till Amnesty International. Vi kanske skulle kunna få höra lite smakprov ur din senaste sångsamling. Mina damer och herrar, Håkan Miller. God morgon, god middag, god kväll.